Vi får höra om ett landmärke i alla fall som har kollapsat. Ja, det här är faktiskt inte så roligt. Detta är Azure Window på Malta. En eh, klippformation som efter en stor storm här i veckan faktiskt kollapsade och försvann ner i havet. Så här såg det ut efteråt. Jag blev lite ledsen när sådana stora grejer. Snart ska vi luta till Tornet i Pisa krakulera också, Då kan jag tänka mig. Det är bara hemskt och sorgligt. Men eh, det, det är också så att det, det här landmärket har ju faktiskt blivit väldigt känt för alla som tittar på Game of Thrones. Detta är i Dothraki-landet, där då Daenerys Targaryen gifte sig med Khal Drogo i första säsongen. Och nu finns det inte mer. Det är väldigt sorgligt. Däremot kommer Game of Thrones finnas igen. Säsong 7 har nämligen premiär i 16 juli i sommar. Är det här då det har kollapsat? Helt? Ja, vi kan gå tillbaka ja. och titta. Där ser du att ja, allt ihop har det. rasat ner här. Mm, ja, så att det är väldigt så och Game of Thrones i den här veckan så släppte de ju sitt premiärdatum 16 juli då på ett speciellt sätt. I live-feed på Facebook så la man upp ett stort isblock och så fick de fansen skriva typ FIRE. så kom det eld som skulle smälta det här isblocket. och Det var väl kanske en rätt kul idé i teorin, men det havererade ju fullständigt när deras live feed liksom gick ner och do och då fick koppla upp sig igen och det aldrig smälte, Folk satt i hur länge som helst stirra på något isblock och folk var jätteupprörda. Så man kan säga att det var ett pr-trick som inte gick så bra. Och nu är det väl lite så här, liksom, folk är inte så peppiga på Game of Thrones med tanke på att det bara blir sju avsnitt den här säsongen. Det är framflyttat flera månader, premiärdatumet för att det har varit så mycket förseningar. Och sen så att man kan väl koppla ihop det med att det snart kollapsar Game of Thrones också. Jag ja. hoppas inte slow det, jag älskar till. det. slow men... kanske inte riktigt funkar, jag ska sammanfatta <här> det. Mm. Anders,